44. For biler från och med 2006 årsmodeller är det koldioxidutsläppen som bestämmer den årliga fordonsskatten. Det kostnader skatten bara. För år 2011 består skatten för bensindrivna bilar av två delar. En grundbelopp till 360. Det är viktigt att komma ihåg det. Och sen en koldioxidkomponent på 20 kronor per gram. Koldioxidutsläpp över 120 kilometer, gram per kilometer. En bensindriven Saab 9-5 av årsmodell 2006 släpper 218 koldioxid per kilometer. Beräkna skatten som vi tittar på. A nu då. Så har vi 340-60. Adderar med. Har vi. Nej, 20 kronor ska vi ha ju. 20 kronor. Multiplicerar med. Vi har 218 minus 120 gram. Varför det? Därför att det är utöver istället. Över 120. Så man kan inte skatta dem 218 direkt. Vi måste ta bort 120 först och sen kan vi skatta. Det är utöver 120. Så har vi 360. Adderar med 20. Multiplicerar med 218 minus 120. Jag har använt parentes. Kanske om ni vill se min regräknade. Där har jag räknat 360 plus 20. Jag har skrivit som det är. Så tar jag x. Så har jag 2320. Så skatten 2320 kronor per år. Vi tar B. Om vi har fordonsskatten då. En bensindriven bil av årsmodellen 2012 släpper ut x gram koldioxid per kilometer. Skriv på formen E lika med kx plus M, en formel för skatten i kronor, då x är lika med, större än 120. Så vi följer väl vad vi har gjort där. Y är lika med 360. Adderar med 20, multiplicerar med, det vet inte vi än, x minus 120. Så har vi 360 plus 20x. Och sen, vad har vi? 12 gånger 2 är 24 minus 24 och sen 200. Så har vi 20x minus 2400 minus 360. Så vi har 2040. Så det beror på vad det är x nu då, mer än 120 i alla fall. Så skriver jag också här. X är större än 120.